Håkan här. Igår kom vi hem från Björnrike. Tredje träffen i 5D-programmet. En helt magisk helg. Där vi jobbar med våra magiska krafter som vi många gånger inte har fått reda på att vi har. Och det visade sig att vi hade dem. Vi gjorde faktiskt magi. Det var en helt fantastisk helg. Och när man träffar så här människor som kommer från lite olika håll så blir det ju lätt att man pratar om det som händer i världen. Och min tolkning är ju att det som händer nu är ju egentligen väldigt bra. För det här har ju fått människor att stanna upp och väldigt, väldigt många börjar ju nu att se igenom den här illusionen. För om vi inte hade vaknat upp utan allting har varit som det var tidigare, då har ju planeten och mänskligheten gått under. Det var lite som Bruce Lipton sa. Om 25-30 år finns inga fiskar i havet om vi fortsätter så här. Stora delar av djurlivet har vi redan tagit död på. Men nu blir det liksom ett stort stopp på hela planeten. Och väldigt många börjar ju se att de som leder den här världen, de har ju lyckats med det här eftersom att från det vi föds så blir vi ju programmerade med sanningar som innebär att vi skapar den här världen. Eftersom det är vi som skapar framtid med våra tankar och vårt fokus. Och då får vi en sanningsvärld i uppväxten som innebär att vi har förstört planeten. Och vi äter oss sjuka och vi gör allt det här som inte är bra för mänskligheten. Och nu har det blivit väldigt tydligt då att de som leder den här planeten driver ju den här agendan vidare mycket, mycket hårdare nu. Så att nu har det blivit så extremt synligt. Och nu tror jag att det är väldigt många som inte vill fortsätta skapa det här längre. Och det här är ju orsaken till att det är så många nu som pratar om det här, som säger att det här handlar om ett inre jobb. För det vi ser nu, det är ju vårt inre mörker som spelas ut framför oss. Och när vi gör det här inre jobbet så kommer utsidan att förändras. Många väntar ju på att det ska komma någon och hjälpa oss och rädda oss, att det ska komma någonting utifrån. Jag tror inte att det kommer någonting utifrån, utan det här handlar om vår kollektiva rädsla. Våra kollektiva tankar som vi har inom oss. Det här mörkret som finns inom hela mänskligheten som vi har fått inprogrammerat i oss. Brist och rädsla. Så att nu när vi gör det här jobbet. När vi upptäcker att vi går igång och blir arg, triggade, ledsna, oroliga, stressade. Alla de här känslorna som vi inte vill ha. När vi börjar att ta hand om dem och jobba oss igenom dem. Då börjar vi att skapa en ny verklighet. Och när tillräckligt många gör det här jobbet. Nu är det väldigt många som gör det här jobbet. Det är därför vi börjar se ett tydligt ljus. Det är väldigt mycket avslöjanden som kommer nu. På grund av att vi gör det inre jobbet. För på grund av att vi gör det inre jobbet kollektivt så kommer ju utsidan att förändras. Och det kan ju innebära att det ser ut som att det kommer någon som hjälper oss. Någonting utanför oss gör någonting på något sätt som påverkar den här världen i en positiv riktning. Men i själva verket är det ju vi som har skapat den här bilden av att det är någonting utanför som händer och gör det här positivt. Så att det går inte att komma undan det här inre jobbet. Utan ju fler som gör det här inre jobbet, så fort vi reagerar negativt på någonting så har det ingenting med utsidan att göra. Det har alltid med insidan att göra. Och börjar vi jobba med de känslorna, bearbeta dem på något sätt. Och det är mycket det här som vi ha som fokus nu, det är att hjälpa människor att programmera om eftersom att vi har blivit helt felprogrammerade i uppväxten, hela mänskligheten. Och de som leder den här planeten ska ju inte fortsätta att leda den.
utan allting kommer att vändas upp och ner. Och vi behöver samtidigt se en ny, bättre framtid, för det vi inte kan tänka kan vi inte uppleva, det kan vi inte skapa. Och där kommer ju det här one small town-konceptet in. Att om man lär sig det och börjar förstå att det finns ett sätt att leva som vänder upp och ner på hela det här sättet vi lever idag. Där vi i samarbete hjälper varandra. Inte som vi har gjort nu, att kommer man på en bra idé, då ska man patentera den och hålla den hemlig för att tjäna pengar på den. Kommer vi på en bra idé nu, då sprider vi den till hela världen. Snabbt, så att alla har nytta utav den. Och det här är ju så enormt viktigt, att börja se den här nya världen. Så att sprida information om att det finns ett nytt sätt att leva, så att man kan tänka det, då kommer vi att skapa det. Samtidigt som vi behöver rensa vår insida, så att vi skapar en bättre utsida, så att det blir en vändning i det här. Och det kommer nu bli en tid när människor som inte har sett igenom illusionen, men helt plötsligt ramlar ner i ett kaninhål och ser någonting som man inte trodde var sant, så kan man hamna i en djup svacka väldigt snabbt. Vi hade ett sånt telefonsamtal för en kort tid sedan. Det var en person som väldigt nyligt, från att inte ha sett igenom illusionen alls, trillar ner i ett väldigt otäckt kaninhål och visste inte vart hon han skulle ta vägen egentligen. Och det kommer att bli många sådana. Så att här har vi ju ett jobb att göra, vi som har sett det här en längre tid. För vi har ju på något sätt blivit lite skedmatade då och hunnit bearbeta bitvis. Jag började ju för 10-11 år sedan och det är många som har hållit på i 30-40 år. Men de som trillar ner nu, de kan behöva lite stöd. Så här behöver vi finnas till, vi som har börjat sett igenom. Det är inte bara hälla en hink över de som inte har sett det här, utan vi får ta det från rätt håll, så att vi kan se en ljus framtid. Ett one small town-koncept där vi lever tillsammans i gemenskap, hjälper varandra utan konkurrens. Vi gör det vi är menade att göra och ge av det vi ska ge utav utifrån det syfte vi har när vi kom hit. För allt är skapat i perfektion. Så att har du ett brinnande intresse, så är det menat att du ska göra det. Så perfekt funkar den här världen. Det är min sanning. Nu ska jag knalla vidare här. Jag är ute på lite skogsturné. Jag har trilla av stigen här nu och hamna ute i skogen. Det är ganska lite snö här uppe i skogen. Så det är inga problem att gå. Vi hörs vidare. Tjing!